Wenn man hier drin. Ach, man hier drin. Fan vad cool den här obelisken lät. Man står här nere och tittar upp på den. Nej. Hur skulle vi göra huset då? Ifall vi ska bo i stranden så behöver vi, kan vi lika gärna bygga trä. Men för den efter dig? Vad fan är du i huvudet? Kan du håla slut? Fan är det så? Jag har ingen jävla... What the fuck, det var en jävla bil! En vanlig bil! Vad blir han? Megalodon är borta. Vad fan är det här? Droppte bara i London. Massa kläder. Antar du det var en större hus som oss. Det är bra. Ja, vi bygger en gigantisk boss nu. Men vi kör typ 5x3 eller något sånt då. Ja, 5x3 blir 5x5. Va? 5x5. Men då blir det en fyrkant. Ja. Då är det så konstigt. Men om vi kör 5x3 är det lika fyrkantigt då? Nej, då är det mer kvadrat. Eller vad? Kvadrat är en sån. Rektangeln är en sån. Fyrkant är båda två. Nej. Jag kan inte plocka upp det. Jag kunde bara bygga en för jag måste ha mer fiber. Ja, vänta, jag kan fixa fiber. Vi kan köra 5x4. Ja. Sen behöver jag bara 5 stycken foundation till det här. Ja, jag har huggit 2 stycken samtidigt. Jävla mycket fiber! Jag har snart 600 fiber! 600 fiber! Nej! Nej! Jag svimmade! Jag har för mycket fiber! Jag kan inte hantera allt fiber! Men jag bösvälter. Allt fiber! Jag tvångsmatar dig. Jävla mycket fiber! Jag har 1081 fiber! Yeah! Vilken level är du? Jag är 82, tror jag. 82? 50, tror jag. Här, Lucas. Men du har droppat allting, för fan. Var det inget träd, det var bara en massa fiber. Det är jävla vad djupt, va? Finns det en botten här? Vi bor vid kanten av ett stup till helvetet. Tror så att det där leder till helvetet, Lucas. Nej! Nej! Fan! Skämt du med mig? Nej. De är inte nere i marken. Det är design. Ingen är nere i marken. Vad håller på den nere i marken? Va? Vad håller på den där borta? Håller på den? Det är en mark. Här är den. Jag ska bara läsa det som en mating i det här spelet. Ja, gör det. Vänta med, nu! Ja. Sen ska man tydligen göra. London, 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 London. Nu, sluta det. Ready to mate in. Åh, vänta! Åh, nu så! Är det klart? Åh, ägg! Håll fast bara. Hon bajsar ut nu. Håll fast! Jag kan inte se det ens. Nej, det fanns du göra svans längre. Jag tyckte att... Sådär, fertilize, sark och ägg. Consume. Fan, vad äggligt. Vad fan, men jag måste vänta 7 timmar innan nästa gång. Vad fan är det här? Alltså, går du till taket? Ja, jag gör det. Vi vill ha wooden windows, eller? Ja. Alltså trä window. Ja, alltså... window frame, och det finns trä window också. Och vänta lite. Vi kan inte bygga det här bakom, framför oss nu. För det är bara ett stup ner åt helvete. What the fuck? Vad är det som händer nu? Kyckling. Gillar du kyckling? Mam. Mam. Det är varmt. Det är varmt. Ägg incubation står 100%. Men HP bara sjunker.
Ja, vet du vad jag har mer än för en sån? Nej. Jag har ett fönster. Ja. Hallå? Det är dramatiskt. Någonting väldigt dåligt har hänt i livet. Och nej, måste ha massa fiber. Ja, jag har fiber. Det är lugnt. Vad är det? Det är lugnt. Jag har fiber. Jag har det på mig. Jag har 1000 fiber på mig. Tusen fiber. Jag tar 100, tack. Jävlar, hur gör det? Jag går aslångsamt och slänger dig just. Varför tar du upp allt det här? Ja, nej, Lucas, vad har hänt? Vad har hänt? Varför måste jag hålla inne för att... What the fuck? Klicka en gång bara. Hur fan händer det här? Men för fan... Men jävlar om jag sköljpar då. Ja, en hel. En hel? Ja. En hel sköld. Det är mitt barn. Hej barn. Det är bara ett huvud som svävar runt. Åh, Lucas. Massa dörrar på ett. Igen? Ja. Vad fan? Ska jag ha fönster? Ja, nej. Vad fan, Bonja? Nu då, här kan man ha en dörr. Rätt ut i Hellgate. Rätt ut i Hellgate. Så skulle man ju kunna bygga en slope ut dit så man kan gå upp där på ramp. Det går att simma upp här, eller? Nej, jag tror inte. Nej, det går fan inte. Jag kan inte hoppa. Varför har alltid gått att vrida på fönstret? Man, det är alltid åt det här hållet. Allt åt det här hållet. Jo, defektet. Defektet. Du är defekt. Ja. Hej och välkomna. Video. Idag kommer vi spela lite mer Ark. Ark är det bästa spelet som finns och jag gillar inget mer än Ark. Vet ni vad? Cola dividerat med Pepsi Cola. Eller nej, vad de är. Allock. Ispepp. Jag kan se skit. Det här är klart. Nu är det klart. Nej! Gick ju samtidigt. Har du lyckat gott här inne? Wohooo! Jag skrek han innan. Jag skrek bara så här. Jag kan inte avslöja att det faktiskt... Han skriker. Server ping 0. Server ping 0. Efter att jag alltid bildar på munnen. Eller inte i munnen. The fuck är det? Raftmäls. Älter en sån raft! Niklas? Ja? Du rekordar på en tal. Jaha. Var det sen då? Va? Hon gick ut. Fönster stängd.